Efter ett telefonsamtal har nu den värsta stormen lagt sig mellan Bert Karlsson och bostadsminister Mehmet Kaplan. Det var i torsdags som Expressen berättade om en middag i juli 2015 där Mehmet Kaplan deltog på en tillställning där företrädare för den fascistiska rörelsen Grå samt den förre viceordföranden för turkiska riksförbundet medverkade. Efterspelet till nyheten kom delvis att handla om ett verbalt bråk mellan Mehmet Kaplan och Bert Karlsson. Orsaken var ett uttalande från bostadsministerns presssekreterare Hakim Belarbi där han jämförde situationen med om kungen hade ätit middag med förre nydemokratipolitiken Bert Karlsson. Uttalandet gjorde den senare rasande och han hotar att polisanmäla Mehmet Kaplan för förtal. Men efter ett telefonsamtal under torsdagskvällen så har stämningen dem emellan blivit betydligt bättre. Bert Karlsson berättar att Mehmet Kaplan var oerhört ångerfull över hela historien och bad om ursäkt för uttalandet. Bert Karlsson säger nu att han inte tänker anmäla Kaplan och att de ska träffas i Karlssons hem i Skara.